Detektiverna började ena änden. Först förhörde de alla medlemmarna i Fårets familj en efter en för att se om någon hade en avvikande förklaring. Modern. Nej. Fadern. Nej. Brodern. Va? Systern. Va? Barnflickan. Nej. Terapeuten. Och svärmodern. Det måste sägas att deras svar var rätt samstämmiga. Nästa stopp. Barnvakten. Hon var lätt att leta reda på. Snuten! Ja, nu fattar jag. Maria hade ett litet lamm. Skulle det vara mitt motiv att stjäla, tänker ni så? Ja, men vet ni vad? Om man lämnar dem i fred så följer de med och viftar på svansen bakom en. Jag blir inte av med dem hur mycket jag försöker. Ni får gärna räkna dem om ni vill. Var inte fårskalliga. Där är de. Allihopa. Det var en utmaning, men detektiverna behövde räkna alla fåren för att kunna utesluta barnvakten som misstänkt. Tänker ni sova hela dagen? Ut ur mitt hus! Ännu en återvändsgränd. Som ett sista försök bestämde de sig för att besöka garnbutiken. Det verkade logiskt att gå dit. Ibland kan man nästan höra ett fall kalla på en. Hallå? Vänta lite. Det riktigt får där inne, eller hur? Ja, den typen av leksaker är de bästa. Man trycker på knappen och så spelar den in. Undrar hur de fick tag på ett sånt realistiskt fårläte. Mm, ja, undrar hur. Åh, behåll den du. Jag kan lätt få en ny från fabriken på andra sidan gatan. Det försvunna fåret. Men vem kan ligga bakom det här? Vem kan ha varit så hjärtlös? Så djävulsk? Så cynisk? Så... Du! Tjena häxen på er. Men det var ju du som öppnade det här fallet. Omvänd psykologi kallas det. Eftersom jag anlitar dem, var jag den sista de misstänkte. Oj då.